Hallå allesammans. Och det är en ice bucket challenge. Och på min skola idag. Vadå ice bucket challenge? Vad säger jag? Smoke challenge. Ja, ice bucket challenge. Vilket det är från? Jo, jag vet vad det är, men alltså. Ja, men här är smoke challenge. Och vi ska här har vi kaffepulver. Kaffepulver. Bakpulver. Och vaniljsocker. Och vi ska blanda i dem i en sån här skål. Nu ska vi blanda runt. Här har vi två skedar. Vi börjar ta i den här. Nej, vi börjar inte med den där. Vi börjar med den här. Den lägger jag i. Med. Den där är för blanda. Och den får du ta med den. Då. Men vad är den här? Vet inte. Det var ju smart att ta den där. Hämta den i. Jag tar in här så länge. Så där tar vi. Så mycket. Det här är min, tänk på det. Lite till. Jag vet inte vad det här kan vara äckligt, men vi måste ha typ allt. Inte allt? Men jag tycker inte det är din. Du ska lägga dem här då. Halle. Pontus, du glömde. Ska vi blanda i bakpulver? Eller vad säger jag? Kaffe. Ja. Espresso. Med den här. Cappuccino. Nej, just den här. Det är kaffepulver. Så mycket. Det är bra. Okej. Den här skedan är för blanda. Den stod där. Ja. Nu blandar vi. Åh! Oh. Det var du som ville ha kaffepulver. Nej, du vill mer gärna att det ska inte vara gott med båda. Eller, det skulle du mena så. Nej, det skulle du inte. Men bakpulver, det är inte gott. Nej, det är surt, okej? Okay? Så här ser det ut. Okej, okay, så här ser det ut. Kan jag lära tillbaka den där? Det är använt. Så här ser det ut. Börja med lite taget så ser ut. Vi ska inte äta allt, tror vi. Okej, vi smakar då. Åh! Kaffe på ögonen. Nej, vi smakar inte först. Åh! Inte gott. Hela. Nej, jag tog lite mer än dig. Åh! Så, nu kör vi. Åh, fan. Fuck. Fy fan. Dåligt, bro. Vi kommer nog inte äta upp hela. Det är ganska mycket kvar. Men det är sorg. Ah, fy fan! Om du testar det här hemma, skicka gärna en video, en länk på oss. Åh! Och förut när vi kör samarbetssäsonger, då kör vi turnering utan att spela in. Och vi vann hela första försöket. Helt oslagbara än så länge. Nej, men det här var allt för den här videon. Det här var allt för den här videon, väl? Men... Nej, men ta lite.
Jag ska ta och stoppa i min. Jag tar en sån här. Nesquik. Ah. Vi har allt den här vi gör. I skola och... Okej, men... ja, det här... Allt den här vinen så, hej! Då! What do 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 do?